Något som vi är väldigt stolta över här på rekryteringen är att vi jobbar aktivt med kandidatresan. Till exempel så jobbar vi employer branding specialister väldigt tätt ihop med rekryteringskonsulter. Allting för att göra kandidatens resa så bra som möjligt. Här får du möjligheten att arbeta otroligt brett. Jag som rekryterare till exempel arbetar både med förskollärare och förskolechefer och får på så sätt en helhetsbild över hela Västerås stad och hur varje rekrytering påverkar medborgaren i Västerås. Det här skulle jag säga är någonting som är unikt för vår arbetsplats.